Hej allesammans, välkommen till Etib-kanalen och förbine var så snill tryck like, subscribe och share och detta är Etib-kanalen. Hej allesammans, idag vi ska öva de norska alfabeterna och norsk alfabet består av 29 alfabet och jag ska läsa och dela också jänta med mig. Och jag har skrivit med stor bokstäver och så små bokstäver. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, A, Ö, O. Så detta är hur dere kan uttala de bokstäverna. Så det är väldigt viktigt att öva och skriva också på skrivboken. Så vi ska läsa samman. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, A, Ö, O. Så detta är väldigt viktigt. Dere må öva mer och kanske nästa gång också jag ska till dere sån uppgave om detta. Så vi ska vidare till nästa sida. Så de norska bokstäver vi kan dela dem i två, konsonant och vokal. Så de konsonant de handlar eller innebär 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 av de 29 norska bokstäverna detta är konsonant och de resten är vokal. För exempel A, E, I, O, U, Y, A,
Ö, å. Så vi har också ny vokaler. Så detta är väldigt viktigt att sortera och så däremot veta vilken är det konsonant och så de vokalen. För med dessa två, med vokal och konsonant, vi kan laga orden eller verben eller olika begreppen. Så dessa är av idags undervisning, och nästa gång jag ska komma med andra olika uppgifter. Men till nästa gång, bara pröva att praktisera öva mer med skrivning av de bokstäverna, och så pröva uttala hemma med vänner och familjen. Så tusen tack alla.